rensa däcken. Ja. Längst bort då. Nej. Jo. Nej, jag måste stå där. Vi startar på en annan nästa gång. Ja, jag tänkte... Ojämna där först. Ja, jag tänkte eftersom jag åker mot honom. Ja, honom skiter vi så. Ja, precis. Han är bara utfyllnad. Ja. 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 Kommer du ihåg hur fan det gick det? Ja, det är väl den där högen där uppe som är knix. Så ner under tunneln där. Ja, den kommer vi till. Fan blir det nu? Nej, vi åker över tunneln nu först. Ja, det... Är du med nu? Ja. Ja, fortare så går det väl inte åka. Ja, men jag tror det var bra. Ja, det är bra.